detta igång. Huvuddomare Fikret Buka som tillsammans med Camilla Stendahl och Albin Vrångemyr ska se till att det går rätt och riktigt till regelmässigt i den här fighten. Det är de som är domartri. Ja, fin djupledsboll. Här finns det yta då för Jung Chile. Inne i straffområdet, snett in bakåt, så kommer skottet. Oj, vad nära när bollen inåt skruvat återigen mot den bortre stolpen. Här är det öppet och också nära att det blir djupledsboll. Ja, en fin slagen, också bra mottagning. Här finns det läge för Henriksson. Känslan är att Jung Chile har arbetat sig in mot ett ledningsmål. Hörnan kommer inåt skruvat och så nickas den också på mållinjen. Och här kommer 1-0! Henriksson med 8:e för säsongen. Och det saknades bara det för Jung Chile som tar ledningen här på hemmaplan. Halkar Lindo med försvaret och då kanske Tornblad kan få ett läge. Tornblad in i straffområdet, kommer ut till vänster. Inspelet, vart hamnar den bollen och vilken räddning! Det är det Henriksson som är framme igen och så kommer nytt skott och ny räddning. Och vilken match som David Olsson har tvingats fram till. Här Henriksson och så Akamatsu och så tillbaka in mot Tornblad. Tornblad och så här på volley och det där blir ju riktigt, riktigt farligt. På ett bra sätt ut på vänsterkanten och nu är det försvarsspel som gäller för Lindome. Ja, det där gör han fint. Här kommer han med fart och så bollen in och så här finns det Henriksson. Henriksson för sitt andra i matchen och 2-0 till hemmalaget Jung Chile som inleder målmässigt. Snabbt upp på den där. Får inte med sig bollen. Det är Ahlö som tar hand om den. Ahlö får in den här i straffområdet och så kanske kommer skott och så en taget som behöver hitta på någonting nytt. Bollen fram till Nasser. Här finns det nu för Hedén. Hedén in och så där kommer nicken och så hårt i rygg då. Samma bollen. Nasser tar sig förbi första försvaret och här finns också en passning för Lipovac. Lipovac nu med bollen. Lipovac testar skott i ribban från Lipovac. Det räcker så. Huvuddomare fick boka av den här matchen. Det blir hemmaseger. Jung Chile vinner på Skakavallen, gör det med 2-0.